Hej! Nu ska vi se hur en vanlig dag ser ut för mig. Och jag hoppas att ni hänger kvar. Jag börjar alltid med att kolla in telefonen och se vad som händer. Sen går jag alltid in på Twitter för att se WhatsApp. Efter det ber jag mig alltid till garderoben för att klä mig. Alltid efter hur min dag ser ut. Men eftersom jag bara har en tröja så tar jag den med mina pyjamasbyxor. Jag är inte mycket av en frukostälskare, men jag vill alltid ha något i magen så jag tar ett glas mjölk. Mjölk innehåller protein och kalcium som behövs för att bibehålla normal benstomme, så det är jättebra att dricka på morgonen. Sen är det dags för första toabesöket på dagen. Det brukar ta ungefär några minuter. Träning är något jag verkligen värdesätter, så jag försöker alltid få till ungefär 6 timmars träning på morgonen. Efter träningen är det dags för lunch och jag vill gärna ha något lätt och fräscht. Sen drar jag till jobbet. Jag går överallt, mest för att jag älskar friluftsliv. Väl framme på kontoret hälsar jag på Anders, Kim och Hella, som jag faktiskt inte riktigt vet vad de gör på kontoret. Sen drar vi ner till mitt kontor. Där har jag min dator och jag börjar alltid dagen med att kolla mejlen. Ella är verkligen en jätteduktig tjej och så. Hon ser alltid att alla jobbar på och gör sitt bästa varje dag. Sen är det dags att börja jobba på riktigt helt enkelt. Då var det dags för nästa toabesök. Då är det dags att förbereda dagens photoshoot. Det är ganska mycket att förbereda, men allas uppgifter är lika mycket värda. Det är inte någon som står över någon annan på det här jobbet. Då var det dags för hemgång. Runt klockan 3 brukar man bli klar. Alltså på natten då. Och jag tycker verkligen att det är viktigt att man finner tid utanför jobbet. För man måste ha folk som stöttar en och hjälper en framåt. Och man ska alltid göra sånt som man älskar. Det värdesätter jag. Och sist men inte minst så är det dags för middag. Som brukar bli runt klockan 6 på morgonen. Och sen går jag hem och gråter med The Sims.